Det var så brist på saker att göra på dagarna. Jag bodde i Spanien med min familj när jag var liten. Eller när jag var mellan 12 och 15. Så bodde jag där. Och jag hade liksom ingenting att göra på dagarna. Jag och min syster. Man vill få singel på pappa i Sverige. Så vi har liksom ingenting med Spanien att göra. Så... det var en tjej i min klass då som pratade som var engelsk. I den spanska skolan. Jättelång historia, men... för att det är kort så liksom var det brist på saker att göra. Så vi hängde med henne på en träning. Sen dess har jag kört, så att det var liksom helt random och så tyckte jag om det och bara fortsatte. Och den har gjort så mycket för mig, alltså allt, alltså du vet, som barn så är det så mycket, du vet, barnträningarna är det mycket lek, men du vet, man lär sig också disciplin, du vet. Jag har barngrupper förut också, mycket lek, men skötte de sig inte då. Tyckte man att det sätter sig bredvid eller liksom bara titta på det. Det är liksom disciplin, respekt för tränarna. Om någon kommer hit som är sen och de går in och kör, då säger jag till dem. Då frågar tränaren ifall det är okej eller hur du kör. Alltså det är bara så här, man behöver inte vara stenhård, men man kommer inte sent. Om man kommer sent så behöver man ursäkt till tränaren. Det är så jäkla mycket, eller förlåt, det är så mycket, mycket mer än att slåss. Som man tror liksom. Men Sunny är väl, han är 24 år, han är väl något form av underbarn på många plan, så här rent fysiskt så svarar han otroligt bra på träning liksom. Men också, han har en kreativitet som också är väldigt annorlunda många fighters. Så att ofta när han möter någon ny som kanske inte har studerat Sunny så mycket, så blir de ganska förvånade liksom över det de står framför sådär. Och sen väldigt, väldigt hårda tekniker. Han slösar inte på någonting, utan det han gör det är 100%. Så det är han, som fighter är han jättetuff. Jag började med att vinna SM-guld 2009, min första SM som jag ställde upp i. 17 bast, liksom ingen visste någonstans vem jag var riktigt. Så efter det så fick jag liksom en VM-plats. IFMA är en väldigt respekterad organisation, så att vinner man en IFMA-turnering, då dör man liksom. Det betyder mycket mer än att vinna vissa professionella världsmästertitlar, för de är, i min opinion, det kan jag säga, liksom stå för. Men jag vann B-klassen det året då. Mot duktiga fighters och det var helt sjukt också. Men... kan du beskriva känslan? Känslan? Alltså jag ibland fattar jag liksom, nu fattar jag, men jag fattade det liksom inte då förrän jag var hemma och bara fan, jag hade mitt guldmedalj, du vet. Ja, man reflekterar inte så mycket över det, för det är turnering, det är så lång tid också, du vet. Mitt SM-guldet där samma år, det var lite mer, det var mycket mer så här explosion av glädje och tårar och det, för att det var liksom den hårdaste match jag har gått i mitt liv. Ny kille Sunny Dahlbäck mot David Tamer som är riktigt duktig, och så vann jag, du vet, och det var så här, det var obeskrivet. Det var större? Mycket större än, alltså, än vad jag, än allt jag började med. Okay. Det är ett minne som jag har liksom, som jag vet. Är så lycklig över att det är så okej att beskriva. Nej, det var häftigt alltså. Min största motgång, men som också blev... Vad lärde du? Ja, det var min första förlust. Liksom besegrad 15 till min 15:e match. Det var också Solnahallen mot en kille från Kristianstad. Duktig fighter, men
jag var 18 bast liksom, hade precis blivit SM-guld, vunnit det här, vunnit det där. Så kom jag in och du vet, såna hallen, alla polarna är där och folk som skriker i mitt namn, du vet. Det är ganska svårt att hantera, även fast det inte såhär, i Sverige bara, lilla land i Sverige, men såhär, det är ganska såhär svårt att hantera när man är 18 bast. Eller 18 var det då. Och jag går in liksom med vetskapen att jag är inte nervös någonstans, för jag vet att jag kommer vinna. Jag tänkte för mig själv, jag sa inte någon riktigt, men jag visste det själv. Och liksom, den respekten för honom hade jag inte riktigt. Fast samtidigt så hade jag respekt på så sätt att jag vet att om jag tänker så här, det kanske är något dåligt, så jag måste liksom ha respekt för honom. Så jag går in, vi hälsar. Första slaget som jag sätter, så sänker jag honom. Och det var då som det gick åt helvete, för då gick jag till min ringhörna, plockade min hjärna, sen fortsatte jag. Och bara liksom gick wow, helt vild. Och så då förlorade jag på TKO, eller RSC som det heter i Sverige. Så han lockade mig då. Och ingenting, tar ingenting från honom, men jag känner att det är liksom mitt eget fel att jag inte höll mig till min gameplan. Så det var riktigt jobbigt. Det var riktigt jobbigt, men det blev också alltså wake up call för mig. Och sen dess har jag varit såhär, springer av hur många bra någon eller hur dålig någon jag möter har varit, så är det såhär, ja, en träff, springer om det från vem som helst alltså. Ja. Känner han att han ligger lite tillbaka, då är det lätt att han tappar fästet. Mm. Och då blir det slarvigt. Och när han är slarvig, då blir han inte bra. Det är ingen, men det är verkligen natt och dag. När han börjar slarva och när han är fokuserad. Ska du säga övertänd eller? Ja, någon form av övertänning skulle jag kunna kalla det för. Ja, det finns en grej till faktiskt. Och det är att han är ibland lite för snäll. För att han är ödmjuk som person och han har kvar det lite i ringen. Så när man ska jobba på båda de där grejerna, dels att jag vill att han ska vara ännu aggressivare ibland och ta så här chanser, medan han gärna håller chansen för att han inte vill köra ett fult spel. Och det är nog kanske hans största svaghet, att han ibland är lite ödmjuk faktiskt.